Hej och välkommen till Nybörjarserien här på MXPGolf.se tillsammans med mig, Persson. Vi står på puttning och ska titta närmare på våran puttning. Och i dagens avsnitt kommer vi framförallt fokusera på våra absoluta grunder. Du kommer ihåg grepp, uppställning, balans och bollplacering för att helt enkelt se till att vi har goda möjligheter att därifrån lyckas med våran putt. En bra grund att stå på i vår puttning ger också bättre resultat på puttningen och det är viktigt. Jag älskar puttningen själv och jag tror det är en viktig del att lära sig att kontrollera och tycka om eftersom det är 40-50% av alla slag vi slår. Oavsett vilken nivå golfare vi är så kommer det alltid vara en lika stor procentsats som är just puttar. Jag ser det som en positiv grej att puttningen är också väldigt öppen, väldigt fri. Det finns många olika sätt att göra det på. Det finns några saker att hålla reda på som jag tänkte dela med mig av idag. Ett par övningar som jag verkligen gillar för att få en bättre puttrörelse. Och därigenom kan jag också bli en bättre puttare. Men som sagt, det finns mycket mer frihet i puttningen än många andra slag eftersom kravprofilen ser lite annorlunda ut. Det första jag brukar nämna är naturligtvis putten i sig. I min värld så handlar puttning väldigt mycket om självförtroende och det gäller att hitta en putter och en puttmodell som vi trivs väldigt, väldigt bra med. Du kan gå in på en valfri hemsida som säljer putters eller din lokala golfshop och se hur många olika modeller det finns av putterhuvuden, längd på skaft, typer av grepp, en massa olika saker. Och det tycker jag verkligen vittnar om hur stor differens det finns i puttvärlden och hur viktigt det är att hitta någonting man verkligen tycker om. Men som sagt, 40-50% av puttningen av alla slag vi slår är puttar. Alltså finns det mycket slag här att tjäna, spara men också slag som kommer hjälpa oss att helt enkelt prestera bättre där ute och få ett bättre resultat i slutändan. Och vad är då en puttrörelse? En puttrörelse för mig, eller en putt i min värld, är ett slag för att helt enkelt kontrollera hastighet och riktning på bollen när jag puttar. Jag är alltså ute efter att kunna göra det här dels så repeterbart som möjligt för att därigenom kunna naturligtvis börja bygga lite självförtroende men också längdkänsla, börja kunna läsa lite griner, hålla koll på att bollen startar dit jag vill och allt vad det nu är. Det är mycket som går in i att bli en bra puttare. Om vi tittar närmare på de absoluta grunderna så kommer du bland annat se på mig när jag greppar tag i min putter, om vi börjar prata om greppet, att jag har bytt plats på mina händer. Det vill säga att jag har min högerhand högst upp och jag har min vänsterhand längst ner. Därför att det här är någonting som är bekvämt för mig. Vi kan naturligtvis ha vårt vanliga grepp med vänster hand överst och höger hand under. Vi kan ha händerna emot varandra. Vi kan ha en massa olika saker. När det gäller greppet har jag 2 rekommendationer som jag tycker du ska ta med dig. Nummer 1 är att oavsett vilket grepp jag väljer skulle jag rekommendera dig att alltid ha handflatorna pekade mot varandra. Så för mitt grepp som har höger hand högst upp så är min handflata pekad i slagriktningen. Min vänstra handflata pekad ifrån och därför är de pekade mot varandra. Oavsett vilket grepp jag väljer så tycker jag det är en bra grej att hålla koll på. Nummer 2 är för att en gångs skull skulle jag faktiskt vilja greppa klubban mitt i handen. Och down the line kan vi tydligt se hur den här klubban faktiskt passar rätt bra mitt i handen på mig. Både i vänster hand och även i höger hand när jag väl greppar den. Även om jag naturligtvis har bytt plats på händerna när jag själv gör det. Varför vill jag göra det här? Jo, för samma effekt som jag får av att hålla en golfklubba ut i fingrarna får jag faktiskt också av en putter om jag lyckas med det här. Om jag håller klubban väldigt långt ut i fingrarna kommer jag ha ett mycket starkare grepp, men min klubba kommer också rotera mycket mer än vad den kanske behöver. Och dessutom, om jag greppar klubban i fingrarna kan ni se down the line hur klubban börjar luta en väldig massa istället. För att kunna bibehålla klubban ungefär som den är designad och för att på så vis se till att det inte rör sig allt för mycket i bladet här nere. Alltså i bladet roterar inte jättemycket. Det är lättare att repetera. Ja, men då vill vi ha klubban mer mitt i handen. När det kommer till uppställningen är också den väldigt öppen. Jag tänkte dela med mig av två grundpelare. Jag tycker de använder också 3 lite tips för att hitta en skön och bra uppställning innan vi går på våran balans och våran bollplacering. Så nummer 1 är att jag i min puttning kommer vilja stå lite bredare. Varför då? Jo, för att ifrån naveln och ner ungefär när jag puttar kommer jag inte riktigt vilja röra mig, eller behöva röra mig kanske ska säga. Eftersom jag nu ska hitta lagom med fart så behöver inte höften och underkroppen vara med och röra sig. Och en bredare uppställning ger mig en stabilare bas att stå på. Nummer 2 är att när jag står uppställd till bollen så skulle jag vilja ha mina ögon antingen rakt ovanför bollen eller strax på insidan. Alltså om jag hade dragit en linje från mina ögon hade jag vetat att den skulle vara rakt över bollen eller strax på insidan av bollen. För att på så vis när jag ställer upp mig här
hittar min uppställning och väljer att härifrån titta upp mot mitt mål, så har jag mina ögon och min klubba, min putter på samma linje. Det är lättare för mig att sikta in och där också få en tydligare feedback på vart jag faktiskt siktar någonstans. Står jag väldigt, väldigt nära med ögonen långt över blir det svårt att ställa in puttern. Samma sak när jag står för långt ifrån. Det är svårt att få en tydlig bild av vad det faktiskt är jag står och gör. Så att uppställningen med ögonen över bollen eller strax innanför ger mig en bra stabilitet för att hitta ett bra sikte. Avslutningsvis när det gäller vår uppställning så är mitt tips faktiskt så här. Klubban är det absolut viktigaste vi har när det gäller sikte och så vidare. Därför kommer jag alltid vilja ställa in klubban först. Och när jag ställer in min klubba skulle min rekommendation till dig vara att ställa dig i förhållande till klubban där du känner dig bekväm. Alltså gå in i din uppställning brukar jag säga och hitta en känsla som känns, ja men det här är bekvämt, det här ger mig självförtroende. För det är ofta därifrån vi kommer kunna ha en riktigt skön känsla när vi puttar. Om jag bygger en uppställning genom att okej, pang pang, jag ska ha så, jag ska böja mig framåt, pang, sträcka på ryggen. Det känns lite uppbyggt framtvingat, så är det ofta svårt för mig att hitta någonting som jag verkligen gillar. Och i min värld är självförtroende så mycket i puttningen att hellre att vi ser till att klubban siktar dit jag vill, hittar uppställningen som jag är bekväm med, perfekt. Då känner jag mig hemma, då brukar risken för att bollen går i öka väldigt, väldigt mycket. Så det vi har kvar just nu är vår balans och det är också våran bollplacering. Det är de delarna jag verkligen känner att jag kommer vilja ha under kontroll för en bra grund i mina grunder när det kommer till puttningen. Så när jag väl är uppställd lite bredare, jag känner att jag har verkligen med hjälp av böjen i knäna och hittat min uppställning som jag gillar, då är verkligen vikten jämnt fördelad på foten. Då skulle jag föredra, för en gång skulle jag hellre ha lite vikt på den bakre halvan av foten för att verkligen ha stabil bas. Återigen, eftersom jag inte kommer vilja använda så mycket av underkroppen så kan jag här använda viktfördelningen. Känna att jag sitter bak lite på hälarna för att därifrån kunna stabilisera underkroppen. Alternativt om jag sträcker på mig lite grann, även om jag är desto mer upprät och liksom lite mer atletisk i min uppställning, fortfarande känner att jag inte kommer allt för långt fram på tårna. För det, när jag kommer fram på tårna brukar det finnas en stor risk att jag börjar röra klubban mycket mer runt mig. Så att jag försöker hålla mig antingen väldigt jämnt fördelad eller lite bak mot hälarna för att verkligen kunna stabilisera underkroppen och ha ett repeterbart svingspår i min puttning. Och det sista jag vill gå igenom med den här videon är också bollplaceringen i min puttning. Och bollplaceringen handlar ju om hur jag kommer träffa bollen. Och även om den här klubban inte är tänkt att ta i marken när jag puttar, så kommer jag ändå vilja träffa bollen lite på väg upp. Alltså, för att jag ska få bollen att börja rulla så fort som möjligt och kunna rulla så repeterbart som möjligt, kommer jag vilja ha känslan av att jag träffar den här bollen lite med putten på uppåtgående väg för att bollen så fort som möjligt ska få framåt rull. Så min rekommendation är att vi antingen har bollen mitt emellan fötterna, men för de flesta golfare jag träffar kommer jag vilja ha bollen lite framför mitten, så lite längre till vänster för mig som högerspelare. Det är ofta därifrån jag känner att jag får lite bättre rull i bollen och jag har lite bättre kontroll på hur bollen beter sig. Men det kommer ju också naturligtvis kräva att jag kanske måste experimentera lite grann för att hitta vad jag verkligen slår upp på bollen utan att bollen för den delen lyfter. Men för de flesta av oss så kommer det innebära att jag vill ha bollen lite framför mitten. Det är där jag oftast gör det absolut bästa jobbet. Bra kontroll på greppet med några enkla guidelinjer om vi kallar dem för det. En bättre uppställning, en skön känsla i min uppställning tillsammans med en bra balanspunkt och naturligtvis en korrekt bollplacering hjälper mig att putta riktigt bra. Och ju bättre jag känner att jag dels kommer åt putten, men också ju bättre jag känner att jag kan repetera puttrörelsen, så brukar det kunna hjälpa mig väldigt mycket när det kommer till att prestera på putting green. Vi kommer börja där och i nästa video kommer vi titta närmare på lite olika övningar jag tycker att alla golfare borde ta till sig när det gäller att bygga upp en bra grund i sin puttning. Och det är någonting du absolut inte borde missa. Jag hoppas att du tycker om Nybörjarserien här på MXPGolf.se. Och vill du inte missa något avsnitt rekommenderar jag dig att prenumerera på YouTube-kanalen genom att klicka på prenumerera här under. Det tar några sekunder, det går jättesnabbt och du missar ingenting av det jag gör i framtiden. Så länge tack så mycket för att du har tittat, lycka till med träningen och kör hårt!